So I went from the GS 1200 Adventure 260 kilos down to the T7 because I wanted more agile and fun off-road. And now I'm thinking about going even smaller, and I'm down to two different bikes that I'm choosing between. And in this episode, I'm going to find out everything about it and test ride it. So yeah, stay tuned. So those who buy the T7 usually comes from two directions. Those who rode enduro bikes all their life and now they want to do some adventure. And I'm from the other group where we come from above the big heavy BMWs and wanted this to be a more agile, fun off-road bike. And this really is the unicorn bike for me because I can do fun off-road with it and I can go unlimited distances and it's reliable and everything. But sometimes I want to get a little bit more crazy and I do these rally roadbook events. I may end up in a mud pit somewhere or get myself into a pinch or drop the bike. And lifting the 200 plus kilo bike, if you're alone, is not always something you want to do. I tend to restrict myself sometimes just because of the weight of the bike. So I'm looking into a smaller bike, not as a replacement for the T7, God forbid, but as a companion. And I have it all figured out. So this is my wife, Stina. And this is her mid-sized horse called Grace, pretty much like my T7. But this is her Shetland pony called Peachy as a companion to the bigger horse, Grace. And just to be equal in our marriage, I can get myself a little Peachy too, then we're even. So I want to get a Peachy for my Grace, and I don't use my head when I choose bikes, I choose my heart. So I've got my mindset on two bikes now. And one is the very popular, super lightweight KTM 500 EXC, which could be a great little adventure slash rally bike when I go alone and it's almost like a heavy mountain bike. Needs no introduction to that bike. And the other bike is the Covey 450 Rally, the low-priced Chinese rally bike. I don't care. I see it, I want it. So, but there are some differences there and I need to try them out, I guess. And since the Covey is not available for test riding in Sweden at least, we have the 500 EXC, and that's what I'm going to do in this episode of the video. I'm going to find out everything that I need and test ride it. And to find out everything about the 500, there's only one place for me to go. I will get on my bike, ride to the wildest friend that I have, which is Steve MK from All In Travel. He owned countless KTM Enduros. He did the Africa Eco Race, standing on his saddle doing wheelies. Won a flat track race on a Honda Silverwing, jumps big ADV bikes with luggage, and rides all kinds of bikes in his own way. So I'm getting on my bike, riding there. We'll get on Steve's KTM 500s and just rip them, test them, and I'll sort of pick his brain about them. So, see you at Steve's. Yeah, it'll take me a good 3 hours, so yeah, see you there. 3 hours later. So, yeah. They'll show up here any minute and it will be Swedish from here, I guess. So, enable subtitles. Det är gött. Gött att se dig. Ja, ja, ja. Tjena. Tjena. Kul att se dig. Samma. Tjena, tjena. Hallå, hallå, Max. Tjena, Robert. Och sen är det ju alltid smidigt med liten hoj. För det är inte ofta när man är ute och kör man tänker så här. Fan vad gött det hade varit om den hade vägt 100 kilo till. Nej, nej, ja, precis. Vad gött det hade varit alltså. Småländska innerhavet. Är det här småländska flottan ligger?
Den är inte att leka med. Nej. This secret garage. Så den är adventure-kitten, den här tredjungen. Så den är för lite packning och sen åka lite fortare radio så du kan ta upp de här smärlarna. Om man skaffar en, säg en bättre begagnad liksom, och så säger vi att den är helt original. Vad sitt koncept, sadel. Ja. Är det något annat, tank, kanske lite större? Ja, den här sitter du en 12 liters tank på. Och då kommer du 24 mil på den. Så. Ja, det är ju, det räcker ju gött. Ja. Stöderna är dåliga på alla, så man kliver av hojen först och sen tar man ner stödet. Okej, ja. Är det så? Ja. Med 15 timmar serviceintervall då? Om du heter Toby Price och kör de här ökenracen, då kan du byta på 15 timmar. Annars så byter du när... 50 plus gubbe som kör lite adventure och har lite kul ja, i bogen. Då skulle jag 50 timmar blir lagom att byta ungefär. Ja. Vill du åka på dem? Det här är ju Adventure Tire Setups. Det är Mitas... E12 bak, E13 fram. Ja, men det blir väl bra. Jag kör ju fan fjärde. Jesus. Jag kan bara utstå och göra liksom skillnader. Vi kanske blir avstängda från YouTube om vi filmar det här nu, men... Jag vill se de här... När du sätter på de här strumpebandshållarna mellan kalsongerna och strumporna där. Jag kanske vill lämna tillbaka de här nu. Är det mina gamla fina brallor som har varit på Echo Race? Och om jag skulle ta tillbaka dem så skulle de ju få hänga på väggen, är klart. Ja, det är något skrubbsår har blivit på dem sådär. Men, annars har de hållit bra. Ja. Klim Dakar. Så de har ju gått... 850 mil, Africa Eco Race, Novemberkåsan, ett par svängar till Grekland. Jag har fan Albanien-rallyt med. Så de har funkat bra. The African Monster. Jag känner några sorts hormoner som börjar bubbla fram här nu liksom. Några sorts... Det är inte Dakar här. Nej. Vad ska vi åka? Off we go. Motorn har ju kraft alltså. Och bottenvrid. Riktigt skönt. Hej gröt. Ja. Känner du nu att du liksom, ja men fan jag ligger lite på gränsen här nu, så bara säg till så bara tankar vi ner lite. Jaha, jajamän. Det tar vi istället då. Ja, är du med pappan? Jajamän. Ja, det var ju hur jävla lätt som helst på den här. Han har ju sköj. Du har någon skrika som en tjej nu så är det bara en spinner. Det är klart vi ska ner här. Oj jävlar. Vi tappar mottagningen nu. Ja. Det är inte omöjligt, det kommer bli bättre.
helvete. Åh jävlar, jag står i huvudet. Eller hjälmen. Okej, T7an här, jag förstår vad ni menar. Men ärligt talat, vart ska vi? Fuck! Vad sa du? And now we have taken Robert into the mountain trolls in Sweden, and if he can behave they will let him out, but if he not can behave the trolls will keep him forever. Nu måste jag hämta andan. Helvete! Jag ska kolla. Åker vi förbi skivor? Gör vi upp på den? Nej, men det kan vi göra. Vi kan göra det. Vi kommer förbi. Det är typ en halv... Kör du först, Steve? Ja. Nu då? Nu ska vi testa hans lilla slinga här. Är det typ enduro eller cross eller? Ja, ja. Lite enduro-slinga. Nej, men på T7an hade jag ju redan nu på denna banan här haft tankar på liksom att åh fan, nu måste jag köra så här, oj nu får jag tänka på att inte lägga här. Jag har ju inte tänkt tanken på den här än. Nej. Alltså det är ju sån jävla skillnad. Jag ser hinder som min hjärna har lärt sig att säga nej till. Så skiter jag i det och bara kör över och så händer ingenting. Nej, så länge du har bara runt på han så framhjulet det kommer åka över allting liksom. Ja. Ja, det är helt magiskt. Ja, visst. Jag jobbar ju för mycket med kroppen än av ovana, men den börjar haja principen.
Kolla vad tjusigt! Här är vi på fjället. Fy fan vad nice! Nu ska vi se, Steve. Jag har en present från Wouter på Rallymotor. Stroopwaffen. Stroopwaffen. C-kortat i sope, ja. De är holländska, så det blir väl Aschensprachen. Ja, yeah. Genau. Där. This is life. De är dubbla också. Fan vad roligt. Det är så jävla roligt. We are going down the mountain as we go. Ska hålla lite avstånd så jag ser vad som är framför mig och inte bara ditt bakdäck där. Du får känna på lite Dakar här, lite sanddyner. Du går ut här och sen bara vrider vi stort. Oj jävlar! Vad har jag för växel i ens? Bara nere, bara skickar ett och två och så tar du stumpen upp. Jag fick en jävla kast. Jag får försöka igen. Och så åker du på sidan där det inte är så håligt. Ja. Tittar du på toppen? Full gas! Ah! Ja! Det är väl nära nog, eller? Det får vi väl ändå säga att det får vara ett win. Okej. Bromsa gör vi med bakbromsen. Ja. Vad jävlar du. Här har vi ju någonting. Så du ser, jag är bak vid ruven över staden här. Bromsar du lite bak eller? Inte ner här, då är det bara åka. Sen kan du köra upp här om du vill. Åh, jävlar. Fan, det är härligt! Ja, den kommer jag nu. Drar vi upp här. Jag vill se vad du ska göra först. Ska jag åka fin rallyhoj nu? Wow!
Ja, just det. Och så väljer man er då. Det är ju fan, då får man ju skylla sig själv lite. Åh, jävel. Jag tror, jag tror vi har gått igenom de flesta segmenten man kan stöta på. Ja, jag tror det är jag med. Ja. Vi har grotta, enduroslinga, jajamän, och stigar, grusväg, sandbackar, både sand. Både brant upp för och brant ner för. Ja. Jajamän. Och asfalt. Det är motocrossbanan nästa. Oh. Ja, det blir det. Oh. Fan, det var lite för roligt. Oh. Måste ta med valpen hem. Vad tycker du om rallyhojen då? Det som du säger, eller som jag misstänkte också. Det är inte så jävla bra att prova den, för man märker ju sån skillnad på det. Det är ju som heroin som du säger. Så en jäkla stabil, går som ett knivblad bara. Ja. Oh. Riktigt nice. Fast jag hade ju föredrag... Det är klart, det är nog bra när man kör rally, men jag gillar ju motorn på den andra, bättre med bottendraget. Det är ju som sagt, vår 500, det är ju liksom boop, boop, boop hela tiden. Den här, det måste man ju upp på varvet för att det ska hända grejer. Så det är, den är lite trälig så. Jag gillar mer när du har bottenbridet liksom. Ja, precis. Också som en liksom äventyrshoj också, så behöver man ju den. Lite så. Men vilket jävla vapen att köra alltså. Ja, som alltså ökenrally, stora ökenrallyn, då är det ju den här som gäller. Men alla de här små rallyna, då är det ju 500 max alltså. Ja. Max 500. Ja, precis. Så det blir perfekt med en sån liten. Sen är ju den här nice alltså. Jag hade ju gärna provat koven också och se nu när jag har kört den här. Ja. Den lär ju självklart inte vara där uppe, men bara känna om det finns någonting. Om den kanske hamnar emellan de här två. Ja. Om det skulle ha bottendraget ifrån den och liksom kniven ifrån den här. Nej, jävligt roligt. Ja. What a beast! Completely different.